E noi non c'è per il suo migliore. E c'è per la matella sommar migliore, appositman. Men è ho in extra c'è per la greve, o ringi vicchi c'è per la greve som hel. Vili tolombo di vifrosin, greve. E hai a beg? E le beg di c'è per la... E se ne c'è per la cipa ne beg, appunto fri in fune. E la cipa vuole tome i greve. E la plifa fan, vuole tome i greve in beg, greve, la gilla di beg, alle vissibili. Oj, han ska sjunga en bit där. Kan du berätta själv om det, greve? Fan, jag ska gå och ta mig en pipa så länge. Ja, vad helvete, säljer du greve fan till mig? Ja, det gör jag väl för fan hur jag vill. Ja, så ska du ha stryk, din jävel! Stryk? Ja, vad fan säger du, grevjävel? Ska du ha en jävla smäll, va? Vad i helvete, upp med garden! Alltså, fan! Helvete, upp med den greva jävel, nu ska du berätta här. Jag står ju som en mula, sparkar för helvete. Jag har ett eget band och vi spelar kukrunkarmelier och böglåtar. Och här ska jag köra en liten bit som handlar om hur man gör när man ska vara sig partners för kvällen. Vad i helvete gör du? Bli tomme, greven, säger jag. Jävla greve. Fan, nu sätter vi på bandet med greven här. Välkommen.